sätt fixar vi krisen som organiseras av Union to Union. Union to Union är ELO, SACO och TCO, gemensam organisation för internationellt fackligt utvecklingssamarbete. Jag heter Katarina och jobbar med rättvis klimatomställning, det vi kallar Just Transition. Och klimatomställning kommer att innebära att jobb försvinner, jobb förändras och att nya jobb skapas när vi ställer om våra samhällen. Och fackförbundet driver på för att de nya jobben ska vara gröna, socialt hållbara och ekonomiskt rättvisa. Och de som påverkas måste ha en demokratisk möjlighet att säga något om det. Och att vara med och att skapa framtiden. Men så enkelt är det inte. Jag är själv uppväxt i Brasilien, där Amazonas är i fara, biodiversitet är i fara, ett land med enorma klyftor, ökad ojämlikhet, stark ungdomsarbetslöshet, ett land där beslut fattas och inte tar hänsyn till miljö eller mänskliga rättigheter eller framtiden. Så vi brukar säga att det finns ingen tid att slösa, och det är sant. Men ska vi agera på ett sätt som inte tar hänsyn till negativa konsekvenser för människors sysselsättning? Vi på Union to Union och facken kommer att fortsätta jobba med klimatet och just transition. Och för att det ger oss en möjlighet att jobba med den här komplexa frågan och att tackla klimatkrisen och ojämlikhet samtidigt. Och för att jobba med en så pass komplex fråga, det också handlar om att lyssna aktivt på vad andra säger, på vad andra organisationer tycker, tänker och planerar. Och idag så är jag verkligen fram emot att lyssna på den här fantastiska panelen som ska modereras av Belinda. Så Belinda, över till dig. Tack så mycket, Katarina. Ja, för er som känner till klimatkrisen så vet ni ju att den är akut. Men också till sin natur orättvis. En fattig lantbrukare i Bangladesh löper betydligt större risk att drabbas av konsekvenserna av klimatförändringarna än någon som... Jag som är en vit hållbarhetskonsult från medelklassen i Stockholm. Så orättvisan ligger just i det att de som har bidragit minst riskerar ändå att drabbas hårdast. Så när vi nu tittar på den här omställningen som måste ske, så måste den ju bli rättvis. Och det är ju det som är begreppet Just Transition, som är den internationella fackföreningsrörelsens bidrag till hållbarhetsdebatten. Och det är det vi ska prata om idag. Jag heter Belinda Retourné och har jobbat med hållbarhets- och klimatfrågor i drygt 10 år. Vi kommer hålla på idag i ungefär 45 minuter och vi kommer kanske ställa någon fråga till er för att se till att ni inte somnar totalt under tidens gång. Ni får också jättegärna ställa frågor till panelen som vi kan plocka upp i chatten om ni är nyfikna på någonting eller vill ha något klargörande, så ska vi försöka plocka upp det om vi har tid. Med mig idag har jag en panel som består av David Ling från Grön Ungdom, Ida Altero från Centerpartiets ungdomsförbund, Leo Rydberg från Fältbiologerna och Mimmi Rönnqvist från SACOs studentråd. Varmt välkomna. Ja, hållbar omställning då. Jag tror att många har koll på vad det innebär, men rent basalt så innebär ju det att miljöskadlig verksamhet fasas ut och mer grön verksamhet helt enkelt premieras. Forskning visar att uppemot 24 miljoner nya jobb kan skapas i den gröna ekonomin, samtidigt som kanske 6 miljoner jobb kommer fasas ut eller försvinna. Så hur ser vi då till att den här gigantiska omställningen sker med hänsyn till den tryggheten som också behövs? Det här kan ju kännas rätt så övermäktigt. Det är ju två stora kriser som vi pratar om liksom parallellt i det här, eller samtidigt liksom, i det här seminariet. Men det finns redan idag exempel på att det här faktiskt går. Tre rätt så färska exempel, eller två kan man väl säga, från olika afrikanska länder visar på hur facken har jobbat för att slå de här två flugorna i en smäll. Transportsektorn, som ju är en av de sektorerna som har störst potential just på grund av att det är så hög klimatpåverkan. Där kan man se att genom att förskjuta individuella transporter in i kollektivtrafik så har man en stor potential att både minska klimatpåverkan men också öka säkerheten. Så exempel från Kenya och Senegal där man försöker införa ett sånt här BRT-system, alltså Bus Rapid Transit tror jag att det står för, som är ett kollektivtrafiksystem.
visar på att man har en möjlighet att skapa mycket bättre klimatförutsättningar och återigen öka säkerheten. Men det hotar ju naturligtvis jobben för alla de människorna som sysselsätter sig med att till exempel köra minibuss och småtaxi som är jättevanligt i många länder. Så genom att involvera de här människorna tidigt i processen så kan man förbättra förutsättningarna för dem att få jobb i den nya kollektivtrafiksektorn som uppstår när deras bransch förändras. Ett annat exempel där det finns stor potential i energisektorn, där det finns exempel från Sydafrika där den fackliga centralorganisationen föreslog en räddningsplan åt det krisdrabbade statliga energiföretaget. Och den här planen fick sedermera stöd av regeringen och det innebar att bolaget fick en hel drös med skuldlättnader och det innebar också en satsning på förnybart som skapade tusentals nya jobb. Så det är några glädjande exempel där vi kan se hur facken i samverk med statliga aktörer och näringslivet kan skapa de här synergierna mellan grön omställning och trygga nya jobb. Så det går! Men vi måste kanske tänka lite nytt, lite kreativt och jobba tillsammans och se hur vi kan samarbeta på olika sätt. Så vi tänkte, nu är vi nyfikna på om ni har något inspel till det här. Så vi skulle vilja ställa er en fråga. Magnus, är det du som kommer med den kanske? Eller Katarina? Här har vi då. Hur mycket tycker du att ungas perspektiv på klimatförändringar inkluderas inom klimatpolitiken? Uppge ditt svar i en skala på 1-5. 1 låg utsträckning, 5 hög utsträckning. Hoppas att ni ser den här polen som dök upp. Vi kan ge er några minuter innan någon kan rapportera resultatet helt enkelt. Ge er några minuter till. Där, då ska vi se här. Här har vi resultaten. Hur mycket tycker du att ungas perspektiv på klimatförändring inkluderas inom klimatpolitiken? Lite blandat. 1 är låg utsträckning, 5 är hög utsträckning. Jag kan ändå säga att det är lite åt det lägre hållet. Så flest tyckte 2, så inte sådär jättehög utsträckning. Så det innebär att det finns en stor möjlighet här inom politiken att trycka på här för att de ungas perspektiv ska få genomsyra de politiska besluten. Men jag tänkte ändå, alltså det är tur att vi har ju 2 representanter från ungdomsförbunden här med oss idag, men jag tänkte ändå först börja med att släppa in Mimmi från Saco, för jag är lite nyfiken på att höra här. Kan vi i Sverige lära oss någonting av de här fackexemplen från Afrika? Det lät ju väldigt inspirerande. Kan vi tänka likadant här i Sverige på något sätt? Det tror jag absolut. Jag tror att det finns jättemycket att vinna på att hitta sådana omställningar. Men där tror jag att den svenska modellen är en jätteviktig del. För att om vi ska klara, jag tror att jag vågar säga att för att vi ska klara en effektiv omställning i Sverige så kräver det att den svenska modellen och arbetsmarknadens parter är med. Just för att vi ska kunna hitta sådana här lösningar och ska kunna både se vilka branscher som kanske sviktar där det börjar försvinna jobb, men också för att kunna investera i utbildning och omställning för de som behöver det. För vi har ju bara en viss mängd huvuden och en viss mängd arbetskraft och den behöver vi använda väldigt effektivt för att uppnå det här utan att liksom gå under för köpet. Just det. Och om man ser till lite så här, vilka branscher kommer försvinna och vilka tillkommer, vad spår ni kommer hända framöver? Vilka får vara kvar och vilka får dra helt enkelt? Det är väldigt svårt att säga. Men det är otroligt svårt att spekulera i det. Därför att
man vet liksom inte riktigt hur, vad som ligger bakom hörnet. Utvecklingen går så otroligt snabbt. Vissa yrken tänker vi oss att, jag företräder ju akademiker, och vi tänker oss att vissa yrken kan rationaliseras bort med hjälp av AI. Men det kan lika gärna vara så att de yrkena behövs med en liten fortbildningsinsats, så kan man använda samma kompetens för att hjälpa till i systemen bakom AI-funktionen liksom, eller på annat sätt runt omkring. Så det är svårt att spå i det, skulle jag säga. Vad ser ni just kring kompetens och vidareutbildning och så? Hur säkerställer vi att folk, och framförallt kanske ungarna som är på väg in i arbetsmarknaden, får tillgång till den utbildning och den kompetensen som den nya arbetsmarknaden kräver? För det första så måste ju alla ha tillgång till all utbildning. I dagsläget så är det ju den mesta utbildningen i Sverige fri, alltså kostnadsfri. Men det är fortfarande så att vi har en ganska stor utbildningssegregation. Och det är inte självklart för alla grupper i landet att söka sig till exempelvis högre utbildning eller yrkeshögskola. Och det är ju någonting som behövs ordnas först och främst. Men samtidigt så måste vi ha tillgång till utbildning som motsvarar efterfrågan på den kompetensen. Men knäckfrågan är ju att det går inte att spå vad den kompetensen ska vara. Samtidigt så måste vi motsvara och ge utbildning i den kompetensen som kommer att saknas. Så det kräver en ökad valfrihet, tror jag, i högre utbildning och i utbildningsväsendet i stort. Där man behöver kunna plocka, man behöver kunna byta universitet på ett lättare sätt. Idag är det jättesvårt. Man behöver kunna skapa sina egna utbildningar i större utsträckning. Och kanske inte, idag så har vi väldigt så här stuprörsformade funktioner på våra universitet och högskolor. Och det behöver man bli bättre på för att vi ska få en bredare kompetens, och för att studenterna ska kunna göra de bra valen som man faktiskt kan göra. Just det. Om jag släpper in Ida där från SUF, hur skulle ni se på möjligheten för unga att utbilda sig och få tillgång till den kompetensen som de behöver för att kunna få ett grönt och tryggt jobb? Hur ser ni på det? Jag vill börja med att säga att jag tycker att Mimmi lyfter en jätteviktig del kring liksom valfriheten och flexibiliteten i vidareutbildningen. Jag tror att det är väldigt viktigt för att, ja men som Mimmi säger, för att vi ska kunna möta de behov som finns på arbetsmarknaden, och för att de som liksom kommer in i högre utbildning också ska få ut av det de vill ha. Men förutom det så tycker jag att Mimmi också sa en viktig sak kring att det inte är självklart för alla att studera vidare, och det behöver vi också ändra på. Och där tror jag till exempel att en förbättrad studie- och yrkesvägledning är en viktig del som kan se till att liksom alla inser att vi har möjlighet att välja utbildning i Sverige. Det är gratis att utbilda sig i Sverige, och vem som helst kan göra det, och också kan hjälpa dem att liksom prata om vilka branscher är framtidsbranscher, vilken typ av yrken kommer liksom växa framöver, vad kommer det finnas behov av mer arbetskraft och sådär. Så det tror jag är en annan viktig del. Och sen en tredje del tror jag är samverkan mellan arbetsmarknaden och utbildningen. Det hör jag ju både när man pratar liksom med fackföreningsrörelsen, med arbetsgivarsidan och med utbildningen, att det vill man gärna se för att det också ska kunna möta de behov som finns på arbetsmarknaden, och för att vi ska kunna anpassa utbildningen till det som faktiskt kommer behövas i det här nya gröna samhället. Så att det är väl tre delar. Dels det som Mimmi sa om valfrihet, dels studie- och yrkesvägledning, och sen också kontakten mellan arbetsmarknaden och utbildningen. Det tror jag är viktiga delar för att möta den. Just det. Så det här avståndet då, kanske mellan då, vad man utbildas till och vilka behov som finns idag liksom på arbetsmarknaden, skulle kunna vara liksom en utmaning. Ser du några andra, så att säga, vad ser ni som de stora kanske utmaningarna eller fallgroparna för att kunna skapa de här gröna, trygga jobben i framtiden? Ja, alltså för det första så krävs det en tillräckligt ambitiös klimatpolitik. Sverige är ju väldigt bra, men vi behöver bli ännu bättre. Och det absolut viktigaste är att vi har ett högt pris på utsläpp i hela världen som gör att företag och offentlig verksamhet tvingas att ställa om. Där tycker jag också att offentligheten har ett viktigt uppdrag att vara ett föredöme, att i sin egen verksamhet ställa om och hjälpa de som är anställda hos en att liksom komma in i de nya jobb som finns. Så det är väl liksom den absolut största utmaningen, skulle jag säga. Och sen tycker jag att temat för det här panelsamtalet är väldigt intressant kring alltså den rättvisa biten. Det är ju någonting som ofta pratas om i klimatrörelsen. Och där tror jag ju att
det som Mimmi också nämnde kring vidareutbildning hela livet och att kunna kompetensutveckla sig och liksom byta bransch eller justera sina kompetenser för att möta nya behov. Det kommer vi behöva både i den gröna omställningen men också för att det är så arbetsmarknaden ser ut idag. Och där tycker jag ju till exempel att det är väldigt intressant att det är de diskussioner som nu har förekommit kring, som i och för sig handlar kring, liksom kring arbetsrätten mer brett, men där har ju kompetensutveckling varit en väldigt viktig del från båda sidor. Och det tycker jag är väldigt intressant, och jag tror att det är så vi liksom skapar framtidens arbetsmarknad, att skapa förutsättningar för människor att vidareutbilda sig och fortbilda sig under hela livet. Tack! Jag tänker grön ungdom då, David. Jag tänker på det här med att vi under pandemin har sett exempel på hur arbetsvillkoren för sjukvårdspersonal ibland har prioriterats ner just för att man har upplevt, ja, för att kunna leverera vården i den här krisen helt enkelt. Så risken känns ju kanske inte överhängande, men ändå är så stor att vi kan hamna i en situation där vi struntar i jämlikheten för att fokusera på klimatfrågan. Hur kan vi undvika det? Ja, och jag tror att det här är ju inte den sista pandemin som vi kommer se heller, utan det är ju någonting som man vet följer i klimatkrisens spår. Värre naturkatastrofer av alla möjliga slag, inklusive pandemier. Och jag tror att samhället behöver kliva fram mer egentligen på alla möjliga sätt. Alltså det som Mimmi och Ida pratar om med ja men så, möjligheter för vidareutbildning och att rigga skattesystemet och allt sånt är också bra. Men jag tycker att det som vi inte har pratat så mycket om hittills i ditt exempel från BRT-projektet i Afrika, det är just den offentliga investeringen i att bygga ut infrastruktur för kollektivtrafik. Att det finns en offentlig aktör som säger att här ska vi satsa pengar på att göra den här staden och det här landet bättre och ge människor bättre arbetstillfällen än vad de har idag, där de är beroende av dricks eller ja, osäkrare villkor, och istället erbjuda människor offentliga anställningar med rimliga avtal och så. Och det tycker jag är ett perspektiv som ofta kommer bort, just det offentligas ansvar för att investera oss ur den här krisen. Vi har ju byggt det här samhället för bilar och på olja och kol i mer än 100 år, och alla de pengarna som vi har investerat för att bygga det vi har idag, vi måste ju tänka i sådana termer när vi ska investera i ett samhälle som är något annat, som är hållbart. Just det. Och det offentliga, eller så att säga statens roll i att kanske driva på vissa utvecklingar när det gäller vilka branscher som ska finnas kvar och vilka nya branscher som ska uppstå eller premieras. Hur ser ni kring det ansvaret från offentligt håll? Ja, men det är ju väldigt stort. Alltså, man kan ju styra mycket genom att prissätta koldioxid eller annan miljöpåverkan såklart. Men jag tycker att man kan och bör säga ganska tydligt att ja, men det finns ingen framtid i oljeindustrin och det finns ingen framtid i fossila bränslen. De som äger tillgångar i oljefält till exempel, de kommer få se det värdet försvinna. För vi kan inte... Det är liksom inte möjligt för oss som mänsklighet att tillåta de som äger de oljefälten att utvinna den oljan. För gör vi det så kommer det få såna enorma konsekvenser för oss alla. Att det kan vi liksom inte acceptera. Just det. Du sa precis när du började prata att samhället måste kliva fram. Finns det en anledning att tänka att vi behöver öka liksom det allmänna engagemanget i den här frågan? Liksom bör folk, så att säga, är det någonting som folk behöver förstå eller engagera sig mer i det här? Och hur gör vi det i sådana fall? Ja, men jättebra fråga. Alltså jag ser egentligen varje dag ett väldigt stort folkligt engagemang. Det är människor som gör aktiva val i hur de lever. Man äter mer vegetariskt, eller man cyklar, eller man åker buss, eller man ställer om sitt liv på 1000 miljoner olika sätt. Men det jag också ser är att många har svårt att se det som en samhällsutmaning, som det ju faktiskt är. Alltså, det är väldigt många som tar det här stora ansvaret på sina egna axlar. Och särskilt många unga människor som också mår väldigt dåligt om det. Alltså, vi pratar ju om klimatångest ofta på ett ganska raljant sätt. Men det är ju, tycker jag, framförallt ett tecken på att ja, men, det finns en massa unga som tycker att det här, eller som förstår att det här är en så pass viktig fråga som det är. Och de ser inte att samhället gör det som samhället borde göra.
Och därför så känner de att ja, men om något ska hända här så måste ju jag sluta äta kött. Så jag tror verkligen att vi behöver ja, men närmast en liksom, samhällsmobilisering kring den här frågan. För att det finns inte just nu. Tack David. Jag tänkte innan jag ställer en fråga till Leo tänkte jag bara släppa in Ida för att fundera på ifall du har ett annat perspektiv kring just hur individen kontra det offentliga bör liksom tackla den här frågan. Håller du med David om att det kanske är lite för övermäktigt för den enskilda personen att driva den här utvecklingen helt solo? Vad tycker ni? Ja, nej men, när vi pratar klimatfrågor så är det tacksamt för att jag och David brukar ändå vara rätt överens. Det finns väl vissa skillnader här. Jag ser ju inte kanske att statens roll i huvudsak är att vara liksom arbetsgivare och att skapa jobb. Även om jag tror att just det som David nämnde med infrastrukturinvesteringar är väldigt viktigt. Alltså både dels kommer det att skapa jobb, men dels så kommer det också vara nödvändigt för den gröna omställningen att investera både i stambanor och i alternativ till flyg och annat. Liksom. Nattåg i hela Europa, ja, ni vet, hela den där biten. Liksom. Så det håller jag med om. I övrigt så tänker jag att det offentligas roll framförallt är att sätta spelreglerna och se till att det finns incitament för företag som ju är de största jobbskaparna, om vi ska vara helt ärliga, och kommer vara det framöver också, att bli gröna och att driva på den gröna omställningen. Och det är ju faktiskt många företag som gör det, vilket jag tycker är väldigt fint att se. När liksom det offentliga, till exempel i USA, helt struntar i liksom klimatkrisen i 4 år och lämnar Parisavtalet på grund av en ja, knäpp president, så driver fortfarande liksom företag och liksom, delstater på för klimatomställningen. Och det finns ju ett stort engagemang där. Men det finns väl en liten skillnad i liksom den där biten kring arbetsgivardelen skulle jag säga. Men i stort så håller jag väl med David, och jag håller med om att det kan inte bara ligga på den enskilda individen, även om det är väldigt viktigt. Alltså vi måste ju vara ärliga med att vi alla kommer behöva vara en del av omställningen. Och det kommer att vara liksom livsstilsförändringar för liksom oss alla, men det offentliga har ju liksom ansvar för att sätta spelreglerna som sagt och se till att liksom leda samhället i rätt riktning. Så där är vi ju ganska överens. Tack! Då är ju vi nyfikna på vad Leo från Fältbiologerna säger. Ni har ju rätt ordentliga liksom listor med åtgärder som ni förespråkar för att bygga denna nya gröna sköna värld. Vad skulle du säga från Fältbiologernas perspektiv? Liksom vilka konkreta åtgärder måste till nu för att säkerställa en snabb hållbar omställning och samtidigt erbjuda de här goda arbetsvillkoren? Ja, nej men ett viktigt första steg är att liksom släppa fixeringen på materiell BNP-tillväxt som övergripande mål för samhällsutvecklingen. Istället så ser vi att målet för samhället ska inte vara att några påhittade siffror ska öka, utan det ska vara att alla människor på planeten får sina grundläggande behov uppfyllda inom ramen för planetens gränser. Och i de grundläggande behoven ingår förstås rätten till försörjning. Så det är såklart något vi måste fixa. Det har ju pratats en del nu om vad vi behöver göra och bygga nytt och bygga stambanor och nattåg och sådär. Och det är klart att viss grön infrastruktur behöver vi bygga ut. Men framförallt så ser vi att vi behöver göra mindre saker. Att vi måste sluta med vissa saker. Att vi måste radikalt minska flygandet. Att vi måste förbjuda fossilindustrin, att man ska inte kunna hålla på med kol, olja och gas längre. Och om man tycker det är orättvist för de företagen, så de företagsledningarna visste om klimatkrisen redan på 80-talet enligt journalisters avslöjanden. Men vad gjorde man? Valde man istället ställa om sin affärsmodell till förnyelsebar energi? Nej, istället valde man att liksom förneka och förvirra klimatforskningen i flera decennier. Vi måste liksom stoppa dem. Den industrin, men det handlar inte bara om fossilindustrin utan också om andra stora sektorer som idag förstör väldigt mycket, till exempel skogsbolagen, där vi måste ställa om från kalhyggen till ett mer ekologiskt, hyggesfritt skogsbruk.
gruvbranschen, där vi måste få fram mineraler genom återvinning och urban mining, alltså använda alla de mineraler vi redan tagit fram som typ ligger i gammal oanvänd infrastruktur, i kopparledningar under våra städer, istället för att skövla natur och skapa enorma växthusgasutsläpp på nya platser. Och det handlar om att jordbruket måste ställas om från det dagens industriella jordbruk som är väldigt beroende av kemiska insatsmedel och väldigt klimatskadligt, till ett mer lokalt, ekologiskt, permakulturellt jordbruk där man faktiskt lagrar kol. Och allt det här är också exempel på en av de viktigaste åtgärderna vi kan göra idag, nämligen naturbaserade klimatlösningar. Att alltså använda ekosystemens förmåga att själva fånga upp kol. Här pratas det ju ibland om att plantera träd, och det kan ju vara bra i vissa fall, men framförallt handlar det om att låta de gamla, riktiga träden och naturskogarna som finns stå kvar. Det visar forskning är det effektivaste sättet. Men det är inte bara skogar, utan även anlägga våtmarker och återförvilda natur som vi har förstört och så vidare. Så gedigna satsningar på naturskydd behövs ju. Och sen också att sluta finansiera det som förstör naturen. Häromåret visar Naturskyddsföreningens granskning att för varje skattekrona som Sverige la på miljöbudgeten så la vi 3 skattekronor på fossila subventioner. Alltså man la 3 gånger så mycket på att förstöra för miljön som på att gynna miljön. Det har förbättrats lite grann sedan dess. Nu är det typ 2,5 gånger så mycket. Men det är helt vansinnigt. Det måste ju ner till 0, och vi måste mångdubbla satsningen på olika typer av miljö. Men vi kommer aldrig kunna göra några av de här lösningarna om vi fortfarande tror på tillväxten. Det visar tyvärr all forskning att storskalig grön tillväxt är tyvärr inte möjlig, utan vi måste släppa BNP som ett mål och istället satsa på att människor ska må bra och få trygga liv inom planetens gränser. Tack, Lea. Det var ju jättemånga bra punkter där. På många av de här så satt både Ida och David och nickade frenetiskt. Det verkar som att de höll med dig om vissa saker i alla fall. Framförallt att kanske det inte ska vara 3 gånger så höga subventioner till miljöskadlig verksamhet som den som är grön. Vi har fått en fråga i chatten. Superkul tycker jag. Det gör mitt jobb betydligt lättare. Så jag tänker jag ställa den till dig, Mimi. Frågan är, vad kan vi göra som medlemmar i facket och vad kan de fackliga organisationerna göra? Så det kan ju summeras i, liksom, vad är fackens roll nu och i framtiden för att driva på det här? Jag tror att, som jag sa tidigare, så tror jag att den svenska modellen är ett otroligt bra verktyg för att nå längre i Sverige. Och det att den europeiska fackföreningsrörelsen är bra för att nå längre i Europa. Jag tror att facken har en vettig inställning till omställningsfrågan och vill mycket, men den är komplex och den är svår att ta i, och som frågan är ställd här så ja, den frågan kommer ganska ofta. Vad kan vi göra då? Berätta för oss. Och jag tror att man måste komma överens, parterna, alltså arbetsgivarna och facken måste komma överens om att det här är ett mål. Vi måste åt samma värderade riktning, och det är klimatomställning. Sen så måste man hitta olika sätt. Man förhandlar ju om avtal och om massa olika faktorer. Och där finns det ju, i andra länder finns det olika gröna klausuler. Man kan förhandla fram utbildningspaket. Man kan förhandla fram allt möjligt. Svenska modellen har levererat jättemycket bra lösningar och kan. Jag är helt övertygad om att de skulle kunna göra det på omställningsfronten också. Men det krävs utbildning. Det krävs upplysning i viss del, tror jag. Därför att det finns många som inte vet och känner sig lite osäkra. Och det är de som sitter högst upp, såklart. Förhandlarna. Jag känner inte dem personligen. Men jag tror att det finns väldigt många som skulle kunna göra mycket mer om de visste lite mer. Och då tror jag, för att besvara frågan här, så vi i facket kan ju förhandla tillsammans. Och vi kan komma överens med arbetsgivarna. Men den här frågan, vilka förändringar i produktionssättet, det är där man ska bjuda in en massa sådana här otroligt kunniga miljötänkare och miljövetare som kan en massa saker. Sen så behöver man inte alltid hålla med. Man behöver inte, bara för att man bjuder in någon och hör och får idéer, så behöver man inte hålla med. Men man kan ta med sig det till sig själv och se på sin arbetsplats, vad kan vi göra? Man kan förhandla om återvinning på arbetsplatser. Man kanske kan hitta sådana sätt. Och det är vi som är yrkesverksamma inom alla professioner som är experter på just vår profession. Där finns det jättemånga små droppar som till slut kommer bli en ganska stor flod av,
av bra grejer som fackföreningsrörelsen kan göra. Tack så mycket. Nu ser jag att David här inspirerade till repliker. Det räcks upp händer här och det går väl bra, antar jag. Jag hade inte tänkt att vi skulle göra det, men skit i det. David kan väl säga någonting och sen så är Leo på tur. För jag har inte så jättemånga frågor kvar, så vi kan väl ta det som det kommer. Varsågod, David. Ja, men jag vill alltså på det temat passa på, för jag tycker att Mimmi är inne på väldigt mycket bra. Och jag har sett att Handelsanställdas förbund har skrivit en miljö- och klimatrapport där man just tar allt det här. Ofta finns det ju på en arbetsplats någon som är engagerad på det sätt som Mimmi beskriver, att man vill höja ambitionerna eller så. Men det är just det här att vi ser det som ett individuellt ansvar så ofta. Men genom att göra det till ett kollektivt ansvar i fackförbundet, kanske på klubbnivå, kanske också på förbundsnivå, så får man fler verktyg och det blir lättare att liksom komma någonstans. Och det tror jag är väldigt viktigt. Så jag tror att ju fler fackförbund som kan göra sådana handlingsplaner för sig själva, desto fortare kommer det gå. Tack, David. Leo? Ja, nej men precis. Handels har ju också gått ut med en rad förslag i DN förra året om bland annat föreslå minskad materiell nyproduktion. Att liksom handeln ska ställa om till att mer fokusera på liksom reparationer och på en mer cirkulär ekonomi. Och det tror vi, eller liksom det är ju helt nödvändigt för att klara miljömålen. Det kan ju nämnas här att av Sveriges 16 miljömål som antagits i god demokratisk ordning med liksom, jag tror nästan alla riksdagspartier ställde sig bakom det när det antogs för några år sedan, så håller vi nu på att misslyckas med alla utom ett. Det behövs verkligen en helt annorlunda politik, och det är ju det som forskarna säger allt tydligare också. Och jag är därför glad att bara senaste året så har fler fackförbund kommit ut som mer radikala miljöförslag. Vision har krävt koldioxidbudgetar i kommuner och regioner i Sverige. LO vill förbjuda ekocid eller ecocide, alltså storskalig miljöförstörelse. Sen är jag lite skeptisk till om LO menar samma sak med det som vi gör. Till exempel när det handlar om en världsunik skog på Gotland, Ojnareskogen, så tyckte de att den skulle skövlas och bli ett kalkbrott här om året, medan vi snarare skulle se det som ett exempel på ecocid. Men det rör sig i alla fall i rätt riktning, liksom, även inom arbetarrörelsen. Jag tror verkligen att det är det som behövs, att arbetarrörelsen behöver ta ett omtag om det här. Och jag tänker också kanske lite hitta tillbaka till sina ideologiska och visionära rötter. Att de senaste decennierna så har man lite utgått från att liksom all effektivitetsvinst och så där ska liksom tas ut i högre löner, ökad produktion, ökad konsumtion, ökad tillväxt. Men det var ju inte alls tanken från början, utan det finns ju en stark tradition av att stå upp för livskvalitet och frihet och att sänka arbetstiden och sånt som ger betydligt mer ekologiskt sätt att ta ut liksom vinningarna av utvecklingen på. Liksom. Så där tror jag att fackförbunden har en jätteviktig roll att spela, men också i att se att liksom välja säkra jobb på lång sikt snarare än på kort sikt. Till exempel när det handlar om att öppna nya gruvor så kan man ofta lova kanske 60 jobb i 20 år. Det kan låta jättebra och viktigt för en landsbygdskommun. Vi har full förståelse för det. Men grejen är att sen efter de där 20 åren så är det slut på mineraler och gruvan lägger ner och allt som finns är ett giftigt hål som kostar jättemycket skattepengar att städa upp ofta och som gör att man inte kan ha något jordbruk på platsen för vattnet är förstört, man kan inte ha någon rennäring, man kan inte ha någon ekoturism, för det är inte så många som vill åka och kolla på giftiga gruvhål jämfört med naturen som förstörts. Så alla de här andra gröna jobben som kanske inte är lika många men som hade kunnat vara i tusentals år, de är ju då förstörda. Så jag skulle gärna se att fackförbunden liksom tänker också ur ett långsiktigt perspektiv på hur vi kan skapa de gröna jobben. Och där ser vi ju idag också att så här, ja men vi måste liksom ställa om så himla många sektorer och vi ser också att vi måste demokratisera ekonomin och få ökad liksom folklig kontroll över det här. För storföretagen kommer liksom inte rädda oss själva, även om det är sant att vissa företag har gjort saker i rätt riktning under Trump, som Ida var inne på, så är det många storföretag som också gör saker i väldigt fel riktning. Och ofta när någonting låter bra med företag och sådär, så finns det också stora baksidor som man döljer liksom, eller inte pratar lika högt om. Tack, Leo. Ja, det är ändå fast en möjlighet där till att sån här, istället för ekoturism kan man ha en sån här ny gruvhåls
turism, det är kanske en liten, det kanske lite nischat, men vi kan ju fundera på det. Det kom en till fråga på chatten här som jag tänkte att Ida kanske vill svara på, för det handlar lite grann om hur politiken kan jobba. Hur uppnår vi konsensus kring klimatåtgärder bland politiker och andra makthavare, så som storföretag, utan att dessa åtgärder hindras av klimatförnekare och liknande motsträviga krafter? Med andra ord, hur kan vi se till att mer energi riktas till att utföra klimatåtgärder snarare än att spendera denna på att försöka uppnå konsensus och diskutera? Det vill bara förbjuda lite och köra på, eller? Ja, jag vet inte om jag tror på det där med att förbjuda. Ja, det blir förbjuda åsikter och antar jag, om man ska förbjuda klimatförnekelse. Det är, tror jag, ett dumt sätt att jobba, va? Nej, men det är en jätteintressant fråga tycker jag. I Sverige har vi ju varit någorlunda förskonade ändå från klimatförnekelse i maktpositioner. Alltså i de politiska sammanhangen får man säga att Sverigedemokraterna är de som liksom företräder den rörelsen tydligast, även om vi har några enstaka riksdagsledamöter i några andra partier som jag hoppas inte finns kvar efter nästa val. Och de har ju liksom inte haft någon egentligen större formell makt över liksom klimatpolitiken. Leo pratade om det här med miljömålen, och det är ju sant att nästan alla partier står bakom dem utom just Sverigedemokraterna. Men som tur är så har ju de andra partierna ändå varit överens om det. Och därför så det tycker jag är väldigt bra ändå liksom. Men samtidigt så finns det mycket kvar att göra, absolut. Och det är väl svårt att veta. Jag tycker att det är viktigt, de insatser som civilsamhället gör för att liksom skapa dialog och diskutera med politiken. Liksom, ofta är det liksom civilsamhällesorganisationer och företag också till viss del som liksom ser till att politikerna håller sig uppdaterade och liksom är den här kontakten, liksom markkontakten med vad som faktiskt är viktigt och vad som händer ute i samhället. För det är jätteviktigt. Och vi pratade tidigare innan vi började det här panelsamtalet om Almedalen som en demokratisk plattform. Och jag tror att vi behöver många fler kontaktytor mellan politik och civilsamhälle, politik och andra verksamheter för att just skapa den där kontakten. Det tror jag kan vara ett sätt. Men det finns jättemycket mer som behöver göra. Vi har ju ett utbildningsväsende som tur är också liksom lägger mycket fokus på de här frågorna. Det skulle man säkert kunna göra ännu mer. Men vi har ju liksom ändå grunden, tror jag, för att bygga ett samhälle som är rätt resilient mot den typen av faktaresistens och vetenskaps liksom, hot. Men det är klart att det finns hos oss också. Och det måste man ju liksom, man måste ju också ibland bemöta det med den liksom hårda fakta och argument som finns. Sen skulle jag vilja säga också att jag, som parentes då, om vi ska ha någon typ av liksom motstånd, så tror inte jag på liksom den biten som har diskuterats lite grann kring att liksom motverka tillväxt och att ställa de två nödvändigtvis mot varandra. Jag ser också att det kan finnas konflikter här emellan, men jag tror att en viktig del för att liksom uppnå ett hållbart samhälle där vi också har en god livskvalitet, det är att vi liksom uppmuntrar grön innovation, teknik och samtidigt ser till att det blir väldigt dyrt att släppa ut. Men tillväxten har ju liksom lyft miljontals människor ur fattigdom. Det får vi inte glömma. Och jag tycker att det är viktigt att den kan fortsätta göra det för att alla ska hänga med på tåget. Så. Och sen tycker jag att Sverige kan ta sitt ansvar genom att till exempel dela med sig av sin tillväxt genom bistånd och klimatbistånd och annat, så att hela världen kan liksom hänga med på den resan. Men det var bara en liten parentes. Det är väl lite som jag tänker. Men en jättesvår fråga. Jättesvår och rätt tuff att fundera på, tycker jag. Misstänker att det kommer en slutreplik här kring BNP-frågan från Leo. Så alltså tror jag vi släpper den och ska runda av. Men Leo, du får säga det sista om det. Ja, vi håller såklart med Ida om att världens fattiga har all rätt att förbättra sin levnadsstandard. Och ja, det kommer kräva en ekonomisk utveckling som liksom automatiskt kommer ge tillväxt, liksom, vare sig man vill det eller inte. Men när det ska byggas liksom sjukhus och liksom graviditetskliniker och liksom matsystem och allt möjligt liksom i fattiga länder, där är vi helt eniga. Men det är just för att möjliggöra det inom planetens gränser och utan att bryta mot våra miljömål och liksom lyckas hålla oss inom 1,5 grader som vi har liksom inte råd att alla ska kunna ha den tillväxten. Så därför ser vi att fattiga länder måste få ha tillväxt och liksom bygga upp massa liksom ekonomiska saker som jag kommer innebära utsläpp, och därför måste vi som historiskt bär det största ansvaret för utsläppen liksom backa och liksom gå före i att minska utsläppen så fort som möjligt. Så det är så vi ser det, för att det ska bli globalt rättvist för alla.
Tack så mycket, Leo. Jag tänker att för att avsluta i lite sån här samarbetsanda så tänkte jag att ni alla skulle kunna få säga någonting. Eftersom ni representerar liksom tre olika delar av politiken och fackrörelsen och liksom civilsamhället, så tänker jag någonting som ni tar med er från den här korta stunden vi har delat, som ni kan ta med er in i era respektive organisationer, säg nästa vecka, och jobba vidare med någon ny insikt eller någon gammal övertygelse som har stärkts. Vill du börja kanske, Mimmi? Jag tycker att den här sista konfliktytan, BNP, tillväxt och så vidare är intressant, och det är någonting som vi i Saco studentråd har diskuterat. Vi har inte tagit ställning där, men jag tycker att den är väldigt spännande. Och jag tror att den kräver mer diskussion, för att den är ju inte svartvit, precis som jag tänker, även som Leo och Ida är inne på. Den är inte svartvit helt enkelt, och den tål så tänka mer på. Det tycker jag är sånt som jag kan ligga och tänka på nätterna. Så att jag fortsätter med det. Ja. Det låter som att du har en intressant natt framför dig. Det är en komplicerad fråga, onekligen. David, vad tar du med dig från kvällen? Jag tänker nog mycket på det här med trygghet och hur viktigt det är. Alltså, vi står ju ändå inför den största omställningen som vi som mänsklighet någonsin har gjort. Och då är det klart att folk är lite oroliga. Det är väldigt naturligt. Och att vi då aldrig får glömma bort att bygga tryggheten samtidigt som vi bygger hela den omställningen. Just det. Vad säger du då, Leo, avslutandes från fältbiologerna? Vad tar ni med er? En sak jag tycker är uppmuntrande är just det här enigheten som finns kring att avskaffa de fossila subventionerna. Tyvärr har det ju låtit så även från en majoritet i riksdagen i ganska många år, men det tar väldigt lång tid att göra det här. Men det ser vi fram emot, att fasa ut de subventionerna. Sen bara ett litet tips till nattläsning till Mimmi och andra intresserade av tillväxtfrågan är att KTH gjorde ett jättestort forskningsprojekt härom året som heter Bortom BNP-tillväxt. En kan googla på det, och där har de skrivit en faktiskt väldigt pedagogisk och lättläst rapport. En behöver inte alls vara van vid att läsa forskning för att läsa den, utan den är till för att alla människor ska kunna läsa det och fundera på fyra olika scenarios för hur Sverige kan se ut år 2050 om vi uppfyller allas grundbehov och inte har tillväxt. Och där kan man tänka sig ganska mycket teknologi, men också väldigt inte teknologi. Så det finns en spännvidd här som ändå är intressant att utforska, där man kan ha stora diskussioner om hur utopin faktiskt kan se ut. Och det ser vi fram emot att fortsätta med er alla i olika sammanhang. Tack, Leo. Bra tips. De har också en podd om man är lite mer så här audio-människa, som jag lyssnade på när den kom. Jättemycket kul scenario. Finns något för alla. Ida, avslutningsvis då, vad tar du med dig till SUF nästa vecka? Jag tycker att det finns jättemycket liksom att ta med sig, både det som liksom både David och Leo har sagt och även Mimmi. Jag tycker att det är liksom mer... Det är ofta uppmuntrande, tycker jag, att vara i de här sammanhangen med liksom unga i civilsamhället, för det finns en liksom bred enighet och det ger ändå hopp för framtiden, och det vill jag väl ändå skicka med. Liksom. Sen tycker jag att den här frågan om klimatförnekelse var intressant. Det finns ju rätt mycket forskning på klimatpsykologi och kommunikation kring klimat och sådär, som jag tror är viktigt som politiker, att också inte bara prata om det i termer som att det inte går, utan att presentera lösningar och ändå liksom våga visa hur vi kan göra den här omställningen tillsammans. Det tror jag också liksom kan bidra till den här tryggheten, och att inte liksom gå in i någon slags klimatdepression, för det kan ju också leda till att man stöter det ifrån sig och blir klimatförnekare. Sen vill jag bara skicka med att, så här, som jag inte hunnit säga innan, men jag tror att facken liksom, facken har ju väldigt stor makt i Sverige, och därför är det också väldigt viktigt vad man väljer att göra. Alltså, i andra länder så har ju fackföreningsrörelsen och arbetarrörelsen ibland tyvärr valt en helt annan väg, där man liksom har liksom sagt att vi måste skydda våra jobb och därför måste vi skydda de här fossila branscherna eller så. I Sverige så har vi inte den tendensen, men jag vill bara skicka med att, så här, ni har en jättestor makt, och därför är det viktigt att liksom, facken också tar sitt ansvar för den här omställningen, eftersom man organiserar så många, om vi ska prata om det här med att inte bara individer ska ta ansvar. Så att jag vill bara uppmuntra det och skicka med det, att det är väldigt viktigt vilket vägval man gör där.
Fint. Tack för de avslutande orden, Ida. Ja, som ni märker så behövs alla delar av samhället, individer, organisationer, politiker och facken och inte minst civilsamhället. Stort tack till panelen och till alla er som lyssnat och bidragit med bra frågor idag. Hoppas ni tar med er någonting också, ni som har lyssnat och tittat. Så vi tackar för idag. Ha det så bra.